Fart. Ja. Fart. Ja. Hallå. Du tror väl inte att jag skulle låta föreställningen sluta så här, va? Nej. Nej, det hade inte varit kul. Utan jag och Tim på ljudet, vi har en liten överraskning till dig och till publiken. Vad beror för något? En liten överraskning som kallas extra nummer. Tim, kör igång! Kaninerna, just det. Glass, bullar, morotskaka. Han kan allt. Här är vår alldeles egna mästerbagare, Berg! En stor applåd för Berg allesammans. Att inta en scen eller fixa en läckande motor, det är inga problem för våran bandfixare Lise! Hon är snabb, snabbare, snabbast. Försök hinna se henne om ni kan. Här är världens snabbaste kanin, Kanina! Åh, vad vore en dag utan några magiska inslag? Hoki poki, simsalabim, här kommer han! Kanne! Det har varit jätteroligt, tycker alla vi att ni var här. Och fick se oss i dag. Tänk att vi fick sjunga, dansa, skratta, leka, skoja, var tillsammans med er just idag. Ni har fått se Berg, Kanina, Kanne, Lise och min bästa kompis Fläck, den stora kompis. Jaha, ja, tack ska ni ha. Men ni har också fått se min bästa kompis Fart! Fart heter hon. Men det känns fortfarande som jag glömt dem. Ja! Såklart, jag har också fått se Moll! Ja! Tack att ni tog er tid att stanna till. Ta vågen! Och kom gärna tillbaka om ni vill. För då lär man komma tillbaka om man vill. Vi spelar hela sommaren lång. Klockan 1, klockan 2, klockan 4 och klockan 5. Perfekt, då har ni ju massa tid över att besöka vår nya magiska åkattraktion Underlandet! Nu är denna fart till aktionen slut. Både människor och kaniner kan pusta ut. Tack ska ni ha! Tack så mycket! Varsågoda! Och tack till våra kaninvänner! Kanina, Kanne, Berg och Lisen. Och Måns också, tack Måns. Iväg Lisen, så nu kör vi monolog. Nej. Ja, vad snälla ni är som eskorterar ut Berg, Måns. Lisen, min hejdå, monolog! Hörni. Ha det bra! Sådär! Och tack också till världens bästa publik! Ja, verkligen! Stora applåd till er själva, hörni! Hej då allesammans! Tack för att ni kom, hej då!